Hej, jag heter Christer och det här är min väg till Gud. Ursprungligen kommer jag från Gävle där jag är född och uppväxt. Idrottskille, utbildad till elektriker, spelade fotboll med Gävle IF. Idrott var en stor del av mitt liv. Jag hade en mamma och pappa som jag bodde med, men det var lite tufft för min far var alkoholist. Min mamma och jag fick bo hos väninnor och så ibland. Så att emellanåt var det väldigt tufft, men ja, jag tror jag också har format mig till vem jag är idag. Flyttade därifrån vid 22 års ålder på grund av, det fanns inga arbeten helt enkelt, och flyttade till Stockholm. Det senaste jobbet innan jag sadlade om till el igen, det var ju storkundsäljare då på ett utbildningsföretag. Och det var inte så bra, för att även om det var väldigt häftigt att göra, så drev det mig till en hjärtinfarkt. Ett av kranskärlen var helt stopp. Så att det var ganska allvarligt. Det handlade inte om timmar utan minuter hade jag kanske dött. Det konstiga är att när man hela tiden jagar nya framgångar, man ska sälja nästa, tjäna mer pengar, nå nya mål, det tar liksom aldrig slut. Medan när man omvärderar livet och får andra prioriteringar, så kan man känna glädje i stunden på ett helt annorlunda sätt. Så att för mig har det varit en ganska omvälvande sak att känna att jag behöver inte jaga den här nästa försäljningen, nästa provision eller vad det nu är, utan kunna leva i nuet och kunna njuta av det man har, och framförallt familjen. Men för ungefär ett år sedan så hände någonting och jag kom till tro, och det har förändrat mitt liv minst lika mycket som hjärtinfarkten. Det började med min dotter som på en karneval, eller vad heter det, festival här i Södertälje, fick upp ögonen för scouterna som Frälsningsarmén har. Så att vi gick en gång på ett sånt här scoutmöte med Frälsningsarmén, och Livia, min dotter, älskade det, och vi blev kvar. Efter ett tag så dåvarande K-ledare här på Frälsningsarmén pratade med mig och frågade om inte jag ville hjälpa till. Så att jag började hjälpa till på deras ungdomsgård, Kondios. Och ja, det var ungefär 10 år sedan, och jag har blivit kvar. Jag har ju varit här och i miljön och stortrivs och älskar det Frälsningsarmén gör för både ungdomar och andra som behöver hjälp. Men jag har inte riktigt känt att jag har varit en del av det här med tron. Men efter en sommar där jag hade haft jätteont i min ena fot i flera månader, kunde knappt gå, jag haltade. Kom tillbaka efter sommaren till första gudstjänsten, och Alexandra, som var vår ungdomsevangelist här, frågade liksom, varför haltar du? Liksom, jag berättade att jag haft jätteont och problem. Hon frågade om hon får be för min hälsa och lägga handen på min fot. Ja visst, sa jag lite så här kritiskt, att ja, men gör det, det skadar väl inte. När jag vaknar på morgonen så är smärtan bara borta för första gången på 6 veckor ungefär, och direkt fick jag bara en känsla av att någonting har hänt. Och det var inte bara tankar, utan det var en känsla i hela kroppen. Och där och då bestämde jag mig för att det här måste jag liksom ta reda på mer om. Liksom, hur kunde det här ske? Någonting som jag inte har trott på, helt plötsligt tror jag att det kanske finns någonting. Så att det förändrade mig jättemycket och fick mig ta första steget mot Gud. Kort därefter så valde jag att hoppa på en alfakurs, och den resan pågår fortfarande. Nu går jag en kurs som heter Mannen som förändrade världen, där man följer Jesus i kronologisk ordning, eller Bibeln. Och ja, jag är helt hooked. Så att för mig har det varit en stor omvälvning att komma till tro. Jag är inte konfirmerad. Jag har inte gått i kyrkan annat än liksom när det har varit bröllop och begravningar och sånt. Inget alls faktiskt. Utan min första kontakt med kyrka på det här sättet, det är ju Frälsningsarmén. Och jag började ju gå redan innan jag kom till tro på familjegudstjänster och lite sådana saker när dottern har varit involverad. Och jag har funnit en ro här. Det har jag känt redan innan jag kom till tro. Att liksom, jag mår bra i den här miljön. Jag känner verkligen att jag
nästan som att komma hem. Liksom, man slappnar av, liksom, tyngderna från axlarna försvinner för en stund. Man mår bra i den här miljön. Och det har jag känt hela tiden, men jag kanske inte riktigt har förstått från början vad det var som gjorde att jag kände så. Nu förstår jag mycket mer och jag förstår ju att Jesus har försökt nå mig länge, men jag har inte varit liksom öppen för att ta emot honom förrän nu. Vad är viktigt här i livet egentligen? Det kanske inte är pengar, det kanske inte är en ny bil och så vidare, utan det är hälsa, må bra, familjen. Och familjen kan ju innebära så mycket. Det kan innebära en församling, det kan innebära barn, fru, man och så vidare. Men framförallt så känner jag att ge en chans. Gå några gånger, lyssna, testa en alfakurs. Var öppen. För att hade man frågat mig för 10 år sedan att jag skulle sitta här idag, då hade jag gapskrattat. Jag hade aldrig trott. Och för mig har det inte varit att det liksom bara vända på en hand så där, utan det har varit en resa. Och det har varit en lång resa, men jag är oerhört tacksam för att jag befinner mig där jag gör idag. Tack för att ni har lyssnat och tittat på mig, och det här var min väg till Gud. Hoppas du finner din.